Framförallt måste vi som medborgare och användare också vara medvetna om att vilka olika kulturella värderingar finns inskrivna i algoritmer och att de inte är neutrala. Vi måste så att säga ändra och utöka vår källkritik och informationskompetens på olika sätt. Som nu väldigt mycket går ut på att man värderar just källan, men inte tar så mycket hänsyn till hur man kommer till just den där källan eller hur just den där informationen kommer till mig. Som är ju en del av algoritmerna som påverkar hur vi får information och hur informationen ser ut och varför just vi får, eller jag får just detta och inte någonting annat. Alltså man måste jobba på individnivå med en ny syn på källkritik eller medieinformationskompetens. Som även innefattar då en kompetens av sökkritik eller hur man kommer till källan. Alltså snarare än bara källan i sig som isolerat från ekosystemet runt omkring. Och sen behövs det också olika sorters lösningar på samhällsnivå. Att skapa förutsättningar för media att verka i. Att de finansiella förutsättningarna finns för dem att överleva. Det är ju också kommersiella verksamheter och om all reklam går till andra tjänster som inte Techsoft till exempel utgiver ansvar som är rena teknikföretag så kan det ju bli ett problem med mediemångfalden till exempel så att det blir väldigt, väldigt få som är kvar. Sen